Hej och välkomna tillbaks till Kompassen i stormens öga med mig Niklas Ormér. Först som sist så skulle jag vilja tacka för alla gilla-markeringar, alla fina kommentarer, all fantastisk feedback som jag har fått på mina första 2 avsnitt. Det kommer mera, var så säkra. Det finns en hel del som har hört av sig och vill lämna donationer eller lämna gåvor. Det är väl ingenting som jag egentligen har tänkt så mycket på, men för er som vill så kommer jag länka till en PayPal-länk längre ner om ni känner er manade att lämna gåvor. Det är absolut inget krav och jag kommer göra det jag gör alldeles oavsett. Men tack så jättemycket, det värmer givetvis. I det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle prata om det här med militära tillämpningar av informationshantering. Dels hur det har sett ut lite historiskt, vad som har dykt upp och lite mer vilken väg det verkar gå mot nu. Man kan väl säga att det finns jättemycket att prata om just det här ämnet. Det finns mängder med böcker skrivna på området. Det kanske finns ännu mer böcker som inte är skrivna på området egentligen. Men jag ska försöka bena ut lite historik och vi ska som sagt titta även lite på nutid och framtid. Hur det här ser ut. Vi kommer inte bara prata om det här med informationshantering på den här kanalen. Men det är så otroligt centralt för att information, som det sägs, är den nya oljan. Och vad man menar med det egentligen, ja, då kan man titta på det första avsnittet så tror jag man kommer förstå vad jag menar. Och när det gäller de här militära tillämpningarna så ser det ju, det ser väl givetvis lite annorlunda ut jämfört mot det här med big tech och insamling, även om det är ett ben även i det militära sammanhanget. Men vi kommer titta på det här med kryptologi och kryptografi och hur man så att säga vill kommunicera utan att någon kan lyssna. Och hur det har gått lite grann. Och hur det inte har gått. Kanske ännu mer. Och jag tänkte börja med att vi skulle titta lite på det historiska perspektivet i det här. För några år sedan, jag tror att det var 2020, så slogs det upp stort medialt, framförallt internationellt i USA och kanske speciellt i Schweiz. Någonting som man då kallade för århundradets underrättelsetjänstkupp. 50 years, governments around the world had trusted a single company to keep their diplomatic communications secret. The company was called Crypto AG. It built code-making machines for US troops during World War II, and then through the Cold War, the Swiss-based firm sold equipment to more than 120 countries. Some of it is still in use today. Its clients included Iran, India, Pakistan, and the Vatican. But what none of its customers could ever have known was that Crypto AG was secretly co-owned by the CIA and West German intelligence. The spy agencies had rigged the company's devices so that they could easily break the codes that countries use to send their encrypted messages. It's an extraordinary story. It's just been... Så den 22 september 2020 så skriver SVT så här. Internationell spionhärva avslöjad. Svenskkopplat företag lät CIA spionera på över 100 länder. Ett krypteringsföretag med svenska kopplingar ska under mer än 50 år ha förmedlat underrättelseinformation från minst 120 länder till CIA. Operationen har kallats en av kalla krigets bäst bevarade hemligheter. Historien börjar med svensken Boris Hagelin. Den svenska uppfinnare och entreprenören flydde under andra världskriget från Norge till USA och sålde enklare krypteringsmaskiner till den amerikanska militären. Hagelin drog vidare till Schweiz där han startade företaget Crypto AG. Företaget kom att samarbeta nära med den amerikanska underrättelsetjänsten CIA och även senare den västtyska motsvarigheten BND. Hemlig kommunikation från hela världen. Under tisdagen avslöjade Washington Post, det tyska public servicebolaget ZDF och det schweiziska public servicebolaget SRF att Crypto AG i decennier riggat sina krypteringsprodukter innan de såldes vidare till stater över hela världen. Därmed blev hemlig kommunikation tillgänglig för amerikansk och tysk underrättelsetjänst. Mediehusen har fått tillgång till uppgifter i en hemlig CIA-rapport och genom ett flertal intervjuer med tidigare anställda.
I takt med att Boris Hagelins företag Crypto AG växte köpte CIA och BND verksamheten. Samtidigt började personal som inte var insatt i manipuleringen av maskinerna att misstänka att saker inte stod rätt till. Krypteringarna var dåligt gjorda och ledningen verkade inte bry sig om att åtgärda felen. Företaget avvecklades 2018. Tyska BND drog sig ur operationen i början av 1990-talet. Tyskarna var oroliga för att upplägget skulle avslöjas, men amerikanerna fortsatte ända till 2018 då företagets tillgångar såldes till 2 andra företag. Den ena delen av ett schweiziskt företag som tillhandahåller krypteringstjänster till den schweiziska staten. Den andra delen, Kryptos internationella verksamhet, såldes till den svenska entreprenören Andreas Linde. När Linde blir konfronterad med uppgifterna om företagets beflutna blir han mycket förvånad. Om det är sant det du säger så känner jag mig sviken och jag tror att det kommer finnas många anställda som känner sig svikna, såväl som kunder, säger han till Washington Post. Det här fick CIA veta. Med hjälp av information från riggade krypteringsmaskiner kunde CIA bland annat övervaka Irans mullor under gisslandramat 1979, då flera amerikanska ambassadtjänstemän satt som gisslan i Teheran. Man kunde förse Storbritannien med information om Argentinas militär under Falklandskriget, följa sydamerikanska diktatorers blodiga våldsdåd mot oppositionella på nära håll, snappa upp att libyska tjänstemän gratulerade sig själva efter att landet bombat ett disco i Berlin 1986, något som ledde till amerikanska bombningar i Libyen. Och de länderna som köpte de här krypteringsmaskinerna, det var i Latinamerika då Argentina, Brasilien, Chile, Colombia, Honduras, Mexiko, Nicaragua, Peru, Uruguay, Venezuela. Europa, Österrike, Tjeckoslovakien, Grekland, Ungern, Irland, Italien, Portugal, Rumänien, Spanien, Turkiet, Vatikanstaten, Jugoslavien. I Afrika, Algeriet, Angola, Egypten, Gabon, Ghana. Ja, ni förstår, Hagelins maskiner var överallt. Det man missar i det här, för jag säger missar, medvetet eller omedvetet, det får man bedöma själv, tänker jag. Det man missar i det här är att man säger att det är CIA som så att säga avlyssnar här. Och man trycker mycket på att det här Crypto AG, det startade i Schweiz och Boris Hagelin, han har svenska kopplingar. Då kan man väl säga ungefär så här att det återstår en del av den här historien. Meddelanden som skickas mellan 2 maskiner som har de här bakdörrarna i sig kan då läsas av klartext av CIA till exempel. Men för att CIA ska kunna läsa den här klartexten så behöver de få tag i informationen. Det är inte så att CIA har ett kontor mitt emellan de här 2 kryptomaskinerna där informationen färdas genom CIA och sen ut till nästa kryptomaskin. Så är det inte. Däremot så finns det en telekominfrastruktur som de här kryptologiska meddelandena färdas i. Och det som då händer är att man måste tanka ur den här krypterade meddelandet då. Och sen skicka informationen för avkryptering. Vet man hur maskinerna funkar och är de riggade så kan man avkryptera på annan plats. Men man måste få tag i själva meddelandet först. Och det sker igenom telekominfrastrukturen. Och det missar media totalt. Och det är väl kanske inget att vara jätteförvånad över egentligen. Men om vi ska gå tillbaks lite då och titta på det här med Boris Hagelin och hans svenska kopplingar som det så fint heter i media ändå. Hur gick det till då när Boris Hagelin startade Kryptograf? Ja, från början var det ju ett svenskt företag som startades någon gång 1917 av en gubbe som heter Arvid Damm. Arvid Damm hade en brorsa som var matematiker och Arvid Damm själv, han var ingenjör. De startade ett bolag ihop för att producera kryptomaskiner. Det gick väldigt dåligt. Det gick så dåligt så att de behövde ha hjälp. In glider en person som heter Olof Guldén, som inte har lite militära kopplingar kan man väl säga. Och han hjälpte till att fixa finansiering, eller finansierare.
Och det var väl en gubbe då som heter Emanuel Nobel som troligtvis satt lite i kläm efter att det inte hade gått så bra för familjen Nobel eller bröderna Nobels företag i Ryssland som höll på med olja. Det gick lite halvknackigt. Alfred Nobel och Ludwig Nobel dog i slutet på 1900-talet och sen var det bara Emanuel Nobel kvar. Och han hade nog inte så mycket annat val, tror jag, än att ställa upp med finansieringen till kryptograf. Och när finansieringen var säkrad så kommer även en annan gubbe in i företaget som heter Wilhelm Hagelin, som är Boris Hagelins pappa. Wilhelm Hagelin hade ju jobbat åt bröderna Nobel. Han kliver in i kryptograf och sätter sin son för att övervaka ekonomin i bolaget, som det hette. Alltså Boris Hagelin får ansvar för att övervaka ekonomin i kryptograf i början på 20-talet. Och Boris Hagelin kom ifrån ASEA, alltså nuvarande ABB, som är Investor-kontrollerat även det. Sen så helt plötsligt började det gå lite bättre då för kryptograf, som det då hette. Man lyckades sälja maskiner till Frankrike i början på 30-talet. En sådär 5000 stycken. Som av en slump givetvis inte Boris företag själv producerade, utan det gjorde Ericsson. Ericsson byggde kryptografmaskinerna som levererades till Frankrike. Och Boris Hagelin, han fick franska hederslegionen för sitt fantastiska arbete sen. Och det här var ju strax innan andra världskriget. Boris Hagelin försökte även sälja sina krypteringsmaskiner till NSA borta i USA. Det gick inget vidare. Det var inte förrän kriget redan hade kommit igång en bra stund som NSA tyckte att men vi kan väl ta några maskiner på prov. Men mot slutet på andra världskriget så hade man kommit överens med NSA om att leverera mängder med kryptomaskiner. Och de här kryptomaskinerna spreds ju över hela världen i princip till allierade och även icke-allierade. Och det finns massa konstigheter under den här perioden när det gäller just avlyssning av krypterad trafik. Bland annat så, när Tyskland ockuperade Norge så fick de hyra svenska telefonledningar. Och det var ju lite fint, det var ju snällt av Sverige att ställa upp med det. När tyskarna 1940 kräver att få transitera trupper genom Sverige till det ockuperade Norge, det är den stora förnedrande eftergiften för Sverige, så kommer de med ett annat krav som inte blir allmänt känt, och det är att de ska få skicka telegramtrafik till och från sina militära styrkor i Norge via de svenska kablarna. Och varför vill de göra det? Jo, tyskarna är ju medvetna om att de allierade lyssnar på det som går i luften, i etern. Så ett säkrare sätt att kommunicera med styrkorna i Norge, det är att gå via svensk kabel. Och det gick Sverige med på? Och Sverige gick med på det här. Och tyskarna var ganska nöjda, för de hade ett kryptosystem, en maskin som hette Geheimschreiber, alltså hemlig skrivare kan man säga, som de litade fullständigt på. Som förvandlade klartexten till abrakadabra. Och svenskarna började tappa av den här trafiken, det här abrakadabrat. Man kopplade in sig helt enkelt på de här ledningarna, och så hade man teleprintrar. Och så var det ett matematiskt geni, en professor i Uppsala, som fick en bunt av de här uppfångade materialet, och så sätter han sig och funderar, och han använder sig av 3 verktyg. Han har ett block framför sig, han har en penna och han har sitt eget huvud. Och på 2 veckor så har han kommit på att det finns en blotta i det här obrytbara kryptosystemet. Därför de gör ett litet fel i överföringen. Och tack vare det där felet så lyckas svenskarna komma på hur de ska få ut klartexten.
Så det är alltså någonting på 30 000 telegram under ett antal års tid som svenskarna sitter och läser i klartext. Den officiella storyn är väl ungefär så här att svenska militära underrättelsetjänsten kunde då avlyssna den tyska trafiken som gick till Norge via Sverige. Och den tyska G-maskinen som den heter, krypteringsapparaten som tyskarna använde, den tillverkades av Siemens. Inte av Ericsson, utan av Siemens. Men så som den officiella historien är hur man knäckte det här kryptot, det är ju att det finns en svensk matematiker då som jobbade på FRA som heter Arne Burling. Och den här tyska maskinen, ja, man kan väl säga så här att Arne Burling satte sig i sin sommarstuga i 2 veckor med papper och penna och lyckades knäcka den tyska G-maskinens krypto så att svenskarna kunde sedan läsa alla meddelanden i klartext. Den typen av förklaringsmodeller gick i alla fall hem på den tiden. Det är väl lite oklart om de fortfarande skulle göra det. Men papper och penna i sommarstugan i 2 veckor så hade man knäckt kryptot som tyskarna använde. Då vet vi ju det. Om man läser den här boken, en guide till spionernas underrättelsetjänsternas Sverige, och det är en massa prominenta herrar som har skrivit, bland annat Wilhelm Agrell, då skulle man blir ju lite förvånad när det står så här att Arne Burling, efter han har varit i sommarstugan då förstås med papper och penna, gav anvisningar till företaget LM Ericsson hur man kunde bygga kopior av G-skrivarens kryptodel så det blev möjligt att ta emot de meddelanden som sändes med G-skrivare. I kopiorna fanns både de 10 kodhjulen och telefonpluggarna. Så det var alltså Ericsson som tillverkade G-skrivare som man kunde avlyssna tyskarna enligt Burlings instruktion då förstås. Och man kunde även under finska vinterkriget så hjälpte ju Sverige Finland, för Finlands sak var ju vår, att avlyssna den ryska krypterade trafiken. Och Arne Burling var ju även där då med sin, jag vet inte om han hade sommarstugan med sig, men han lyckades knäcka kryptot som ryssarna använde också. Så Finland då kunde få tidiga varningar om när de skulle bomba dem och så. Och det var väl snällt. Men huruvida det här med papper och penna verkligen stämmer eller om det är någon annan part som är inblandad hela tiden, det tänker jag att framtiden kommer att tala om det för oss. Det som är lite finurligt i det här är ju då att de ryska kryptoapparaterna som användes, det var ju en kopia av Boris Hagelins maskin. Boris Hagelin, han besökte ju den ryska ambassaden där strax före andra världskriget. För att ryssarna ville då köpa 2 stycken B211-enheter från Hagelin. Alltså samma kryptoutrustning som man hade sålt till Frankrike då. Som ville Ryssland köpa. Och enligt kryptomuseum.com då, om man in och läser lite om det här, så tvingades Hagelin av svenska myndigheter att sälja de här 2 maskinerna till Ryssland. Och enligt vad som framgår så var Boris på den ryska ambassaden där och demonstrerade maskinen, och sen fick de göra en identisk kopia då av den här maskinen. Och då kan man ju fråga sig om det var så att det fanns bakdörrar i Hagelin-maskinerna redan innan CIA på pappret köpte bolaget. Och om det fanns bakdörrar då i den maskinen man hade sålt till Frankrike, och så kopierade man den maskinen och sålde till Ryssland, men under annat namn då. Den hette K37, men det var en kopia av B211 som hade sålts till Frankrike. Då blir ju lite frågan det här med
Var Arne Buling ett matematiskt geni? Det kanske han var, men var han en trollkarl med kryptologi? Eller beror det här på att man har riggade maskiner i parti och minut? Och det är oftast samma part som sitter i mitten. Den som kontrollerar telekominfrastrukturen som av en slump. Det skulle ju kunna vara så. Säger inte jag att det är så, men tanken har slagit mig någon gång. Det måste jag erkänna. Men det är klart, det kanske är mer troligt att en ensam matematiker sätter sig i sommarstugan med papper och penna i några dagar och gör det ingen annan har kunnat göra. Än att man har riggat maskinerna från början och man ser till att ha kontroll på tillverkningen. Nu är frågan vad man tycker är mest logiskt egentligen. Det får man väl dra sina egna slutsatser runt. Och då ska man ju komma ihåg att när det kom fram att det fanns bakdörrar i Hagelin-maskinerna så var det ju väldigt noga med att poängtera att företaget var schweiziskt och att det handlade om CIA och det handlade om den tyska underrättelsetjänsten. Man missar helt hela andra världskriget. Samma företag, samma intressen bakom. Känner man till kopplingarna mellan Ericssons, jag ska inte säga företrädare, men de intressen som kontrollerar Ericsson, de personerna som finns alldeles i toppen, deras relationer med det som blev den första CIA-chefen. Känner man till det, då tycker man att det här ser ännu konstigare ut, precis som att så här har det gått till hela tiden. Det var bara att på 70-talet så fick CIA klä skott för det här. Det som hade hänt då var att Boris Hagelins son som skulle ta över bolaget, han råkade köra ihjäl sig i en trafikolycka. Och det var ju väldigt olyckligt. Precis när CIA tog över bolaget. Skumt. Det skulle nog krävas mängder med avsnitt bara för att borra ner i alla aspekter av vad som hände under tidigare hälften av 1900-talet, andra världskriget och så vidare. För att vända på varenda sten i det här och få kunna förmedla en liten tydligare bild, men risken är att det bara blir rörigt. Så att vi kan väl lämna det vid att var Hagelins maskiner riggade redan från början? Var Ericsson inblandade i bakgrunden? Har det här hela tiden handlat om informationsförsteg genom att alltid se till att ha informationsfördel? Den frågan kan vi lämna oss med. Vi kan ändå kallt konstatera att vissa saker vet vi med säkerhet. Vi vet att informationshanteringen är den absolut största delen av det moderna kriget. Vi vet att den som kontrollerar telekominfrastrukturen är en jättestark kraft inom informationshanteringen. Punkt. Och vi vet att det är Ericsson som kontrollerar telekominfrastrukturen i 184 länder. Vi vet att kryptografin är ytterst viktig inom den militära delen av informationshanteringen. Och vi vet att Hagelins maskiner hade bakdörrar minst till 70-talet och framåt. Och jag säger minst, för det vet vi med säkerhet. Annat kan vi ana och spekulera med ganska hög tillförlitlighet, skulle jag ändå säga. Men det får vara en bedöma, förstås. Något annat som vi vet, som en konsekvens av att vi vet det vi vet, det är att för att motverka någon som kontrollerar telekominfrastrukturen i princip varenda land och kunna hålla på med egna informationsförsteg. Hur ska man komma runt det här problemet då? Och det finns givetvis mängder av sätt som man kan försöka motverka på. Man kan försöka ta kontrollen. Och det kommer man och har man gjort, skulle jag säga. Man måste även ha en egen infrastruktur och kommunicera och informationshantera i. Och då tänker jag på rymden. Och jag tänker på satelliter. Och jag tänker på
SpaceX och jag tänker på Starlink, jag tänker på Elon Musk, jag tänker på den nya delen av militären som Donald Trump satte i sjön, som kallas för Space Force. Space Force som i princip gjordes till åtlöje medialt när Trump annonserade att han startade någonting som heter Space Force. Och det är egentligen den militära delen av rymdprogrammet i USA. Och man har ju gjort lite saker över tid då. Alltså dels så skulle jag säga att man har gjort lite roliga saker. Någon har ju uppenbart finansierat en tv-serie på Netflix som heter Space Force just för att driva med det här. Och då kan man fråga sig, vem tjänar på att man ser det som någonting värt att driva med och inte som ett hot? Jag ska titta på ett klipp därifrån och se om det... Ja, tycker ni att det ser skrämmande ut med Space Force? The president is creating a new branch in the United States military, Space Force, which Mark will run. I don't... It has always been my dream to start something from the ground up. But space is hard. May I suggest that become the new Space Force motto? Jag har väl mina tankar om varför den här serien kom och vem som kan förmodas ligga bakom. Om man nu ska motverka en maktstruktur som kontrollerar informationshanteringen på något sätt och som gör det på ett sånt globalt plan, ja då måste man nog smyga lite med sina motåtgärder. Så att den verkliga betydelsen av Space Force, vad det faktiskt innebär, blev nog inte uppenbart förrän senare. Och det man gjorde nyligen, 15 augusti 2022, då skickade amerikanska militären kontrollen över alla militära satelliter till Space Force just. Det kan ju vara en slump, eller så håller man på med någon form av motverkan. Att det pågår någon form av, jag skulle inte säga att det är så jäkla tyst, men ett tyst krig i bakgrunden som handlar om informationskontroll. Skulle jag tippa på, pågår. Men det är ju en ren spekulation förstås. När vi lämnar den militära tillämpningen av informationshantering lite bakom oss nu, vi får se den som hyfsat avhandlad just för tillfället, så ska vi i nästa avsnitt titta lite mer på opinionsbildning. Hur går den till? Och vad är opinionsbildning egentligen? Och vad spelar media för roll för hur våra tankar styrs? Och då pratar jag inte om någon konstig mind control eller någonting sånt, utan jag pratar om den information vi får oss till livs via medierna. Hur påverkar den vårt sätt att tänka, vårt sätt att agera, vårt sätt att rösta, vårt förtroende för systemet som sådant? Det tänkte jag att vi ska prata lite om nästa gång. Det blir nog intressant, det tror jag. Jag får tacka så mycket återigen för alla fina kommentarer, alla gilla-markeringar, alla delningar och att ni följer kanalen. Tack för att ni har tittat idag och lyssnat. Hoppas som vanligt att det har gett er någonting. Jag hoppas det inte blir för komplicerat eller för rörigt när jag ska sortera mina tankar runt de här sakerna. Jag har ovanan att köra utan manus, så att det får bli lite som det blir ibland. Hoppas ni står ut med det. Men tack för den här gången och vi ses, hoppas jag, framöver. På återseende. Hej. Just wait for it.